Tjena folket! Idag så ska vi försöka ett nytt sätt att stjäla ett jetflygplan. Just innan vi åker in hit aktiverar vi fan... FUCK! FAIL! Nej, jo, jag aktiverade att jag ville vara en taxichaffis. Och det gör att vakterna inte kommer se dig. Då gör vi så att vi fortsätter den här vägen. La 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 la. Klantiga jävlar. Och vänta, ska jag kolla om det är här. Nej, det är inte här. Okej, jag är värdelös på bilkörning i det här spelet. Okej, nämn något spel som jag inte är värdelös på egentligen. Men ja, vi får ju se hur det här kommer gå nu. Hittills har jag inte blivit upptäckt i alla fall och ingen kan se mig med tanke på väggarna här. Nej, det var inte här heller. Vi fortsätter någon gång till. Svänger lite åt det här hållet. Och vad händer nu då? Ska vi kolla här då? Jo, det här... Nej. Jo, kanske... Nej, kanske nästa. Vi kollar den där. Jag tror det ska vara nästa. Lite svårt att se. Ja, nu skickade någon någonting på Facebook självklart. Hände aldrig med... Ja, det här kanske. Nu åker vi in. Det var inte här. Fucking hell. Men jag har hittills inte blivit upptäckt. Nu har jag blivit upptäckt också. Fan! Det här är nog världens mest jävla fail! Jag failade! Fan! Vart är jag? Vart fan är jetflygplanen? Det här är skit. Det här är skit. Pansarvagnarna har inte kommit än i alla fall. Men ni fattar min poäng i alla fall. La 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 la. Ute på en bilkörning, inte... Nej! Vad fan tänk? Skjut inte på mig, dumhuvud! Och ett jetflygplan! Ah! Passvagn! Ah, passvagnen! Fuck you, fuck you! Ja, han ska bara hämta en... Oh fuck, hej då! Ah! Ah, ni kan inte ta mig! Skitsamma! Låt mig vara, jag har inte gjort något! Nej, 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 nej! Dum pojk! Dum pojk! Kanske hit in. Ja, hej, nej! Kanske... Okej, det här skulle vara enkelt, men jag gjorde allting fel för jag hittade inte det jävla flygplanet. Ja, vi får ju se om jag lyckas ändå. Kom igen nu! Skäll den jäveln! Så ställde sig en jävla lastbil i vägen själv. Så! En pansarvagn! Fuck! No! I got away! Bitches be like, you can do this! Och jag bara, jo, det här är min... Det här är min värld! NEJ! Det var inget. Okej, fuck it. Men... Okej. Det var inget. Skippa allting jag har lärt dig nu.